Hej och välkomna tillbaka till en helt ny video. Idag sitter vi här med lite GTA, en helt ny serie på min kanal. Och den här bilden körde på mig. Men idag ska vi chilla i GTA Online. Jag lite staffs. Ja, roliga saker liksom. Vi kan joina, vi joinar, vem är roligast? Kortisen eller Mattias? Jag tror fan att Mattias är roligast. Så vi joinar honom. Okej, okay, nice. Ja. Så. Har vi inget mer att säga om det? Så väntar vi tills vi åker in i session. Så det allting blir bra och sånt där. Så. Väldigt nice. Ja. Det jag tänkte med säga är att. Jag kommer köra med Slampipe. Kanske. Eller jo, han kommer köra med, det vet jag. Mattias, han som jag är med mig nu. Alltså, den där killen. Tror jag att han är. Eller? Han ska säga tja. Mattias. Tja Mattias. Kommer han fatta vad jag snackar om då? Det vet inte jag. Så jag hänger med hos min YouTube. För att. Ja. Nej. Ja. Vilket jag blivit lite fucked up. Men det ordnar sig nog. Men. Nej. Glass. Ja, glass. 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 Men sen du tyst. Ja, men jag håller på att göra YouTube-video här. Det går inte att du håller på att stå. Va? Det går. Nej. Filmar in med ljud. Ja. Hej. Ja, det här Emilias syster är lite konstig. Men. Nej, jag är fett snygg. Nej, jag är fett snygg. Jag är 11. Hon är 11. När du var 11 sa du att du var stor. Så då är jag stor nu. Ja. Du sa att du var stor. I logikens lag vet man ju att 11 är större än 13. Eller? Mm, men kolla. Du sa att när man är så där liten, när man är liten, när man är 11 man är stor. Ja, då är jag stor. Då kan du inte kalla mig liten. Nu är jag 11. Men det är ju mindre än mig. Ja, det är jag. Ja. Då var du stor. Nej. Jo. Nej. Jo, för nu, då var du liten när du var 11. Ja. Jag gör ju bara. Skojar bara. Nej, jag skojar. Jag skojar bara. Så ni kan du komma hit? Kom. Ja, jag kan. Vadå, va? Nu. Nu har de sett dig. Vi har webcam där så alla, de såg dig.